klart? Ett. Två. Kör. Samtliga felfria invändigt finns ett Thunder Princess mellan hästar, två Great Capacity. Det bitet på den har vi fem Rocking Simoni, sex King of Scots, där finns även sju Skalmeja. Fem hästar bredd in mot den första svängen, invändigt har vi ett Thunder Princess, där i andra spår två Great Capacity. Ner invändigt sju Skalmeja, fortsatt sex King of Scots via tredje. Ett Thunder Princess med två Great Capacity på utsidan, strax upp till 500 meters passeringen. Övertag i andra spår för två Great Capacity, 500 meter på en 18. Två Great Capacity, nyledare som andra, då ett Thunder Princess. Då har vi sex King of Scots som första häst i andra spår. Tredje inner sju Skalmeja. Där som två i andra spår, fem Rocking Simoni. Tredje ytter fyra Born of a Bitch, som i sin tur följs av tre Tiffany Fast Photo. Biter i andra åtta Tushara, nio Borja Eko, avslutar hela gör tio Plexus Rick. När vi nu kommer upp till varvning, två Great Capacity har travat kilometern på en 18. Skall strax ut på slutrundan, har sex King of Scots på utsidan. Vi har ett Thunder Princess i rygg på ledaren, där i andra spår fem Rocking Simoni, fyra Born of a Bitch. Via tredje då tre Tiffany Fast Photo, nio Borja Eko. Men en bit fram till ledande två Great Capacity som strax ska ut på sista långsidan. Drygg längd till utvändige sex King of Scots. Ett Thunder Princess finns i rygg på ledaren, fortsatt i spåren. Tre Tiffany Fast Photo, nio Borja Eko. Alldeles strax ska ledande två Great Capacity in i slutsvängen. Där i andra spår sex King of Scots. Ett Thunder Princess finns i rygg på ledaren. Vi har där i spåren tre Tiffany Fast Photo. Med där som femte fem Rocking Simoni. Men det är två Great Capacity som håller ställningarna. Drygt längd till utvändige sex King of Scots. De är här i utgången av slutsvängen. Strax ledande två Great Capacity vid upploppets början. Har några längder till de övriga. Två Great Capacity. Lucka till ett Thunder Princess. Det är fortsatt två Great Capacity som håller några längder till ett Thunder Princess. Det är två Great Capacity.